Vi ser en hel del elbilar här på CES-mässan i Las Vegas. Och en av de hetaste nyheterna är Fiskers nya Ocean. En helt eldriven SUV byggd på en ny plattform. Och en spännande detalj är just finansieringen. De lovar nämligen att du ska kunna leasa den allt ifrån en månad och lämna tillbaka den när du vill helt enkelt. Och dessutom så är prislappen de går ut med här riktigt låg. $37,000 före då eventuella miljöbonusar. Här i USA så ska den i så fall landa på $30,000. Och det är riktigt lågt för en sån här bil. Batteriet i bilen är 80 kWh och ska enligt Fisker räcka till någonstans mellan 40 och 50 mil. Och de utlovar även en väldigt snabb laddning. Men vi får se om den här dyker upp inom 2-3 år. Produktionen är beräknad att starta i slutet av nästa år, säger Fisker. Men den ser riktigt schysst ut, så att det här kan bli en riktig utmanare för Tesla.